Hallå! Idag tänkte jag köra lite annorlunda video. Jag har faktiskt tänkt på det här ett tag. Och sen såg jag faktiskt att Paulina Asbjörn, Paulina Beauty här på YouTube, gjorde en sån video. Och jag har tänkt på det jättelänge. Och hon var inspirerad av någon som hade gjort det innan henne. Jag minns inte vem det var. Så vi kan säga att jag är inspirerad av Paulina och gör det här. Och det är att hypotetiskt sett rensa ur halva min palettkollektion. Och nu har jag inventerat då. Och jag förstår inte hur det gick till. Jag har, lyssna nu, jag har 210 paletter. Och sen har jag fyra stycken som jag inte har räknat med, för de är så här backups typ, som jag inte använder och så liksom. Ja, backuparna. Så egentligen 214. Sen är jag fem på väg. Ja. Men jag har 210 nu. Så mitt mål är då att jag ska ha. Jag säger 100. Max 100 får jag behålla. Hypotetiskt sett. Och jag tänkte det här kunde vara ett jättebra sätt. För jag vill verkligen få ner min kollektion. För jag tycker att det är helt sjukt. Om jag då kan få bort massa och sen kan jag hypotetiskt lägga undan dem någon annanstans, så då låtsas jag att de inte finns. Och om jag inte ens känner att jag saknar dem, så kanske jag kan göra mig av med dem liksom. Förstår ni? Det är hypotetiskt, men det är också ett test för att jag kanske kan känna att jag kan överleva utan vissa grejer som jag tror att jag inte kan överleva. Ja, skitsamma. Jag börjar, men det här är för det mesta paletter jag har inte använt typ, eller behöver testa mer. De ligger i en speciell grej där, längre bort. Så här, ja, nyare, testa mer grejer innan jag bestämmer mig. Men jag tänker i alla fall visa upp dem. Och jag kan säkert rensa ur någon här. Jag ska försöka komma ihåg att räkna om grejer. Jag vet inte var jag ska lägga allting, men ja. Det här är Juvia's Place. Det här blir ju också lite så här min palettkollektion. Det här är Juvia's Place Wahala-paletten. Och ja, den är ju helt fantastisk. Den här tror jag ska lägga i en kanske hög faktiskt. Så får vi se. De här två. Den här är helt ny, den kom för mindre än en vecka sedan. Den här vill jag ha kvar. Jag ska hitta någon bra ställe att lägga sakerna på. Och där kanske jag, den här, oj, Do Not Disturb. Från också BH Cosmetics. Den här tror jag kan läsa ur. För jag tror inte den här har lika bra kvalitet som de andra. Då kan vi låta den ligga kvar där, så. Och här, den här kan jag lätt läsa ur. Sample Beauty. Nej. Färgtemat är jättesnyggt, men jag tycker inte färgerna är superbra. Jag har ganska höga krav på mina grejer. Den här du också kan läsa ut från Lime Crime. Det här är det enda jag har från Lime Crime. Och alltså, jag är inte jätteimponerad. De matta, visst de är typ såhär skitkrämiga och trevliga. Men det är fortfarande inget speciellt och jag har de här färgerna i andra paletter som jag tycker mer om. Så den kan också åka. Tre borta. Okej, den här tror jag också jag kan göra mig av med faktiskt. Det är också BH Cosmetics Trendy Tokyo. Den här har jag inte provat än. Men det är ju en regnbågspalett och det har jag flera av och jag tror att de färgerna jag har i andra paletter är bättre. Det jag dras till mest är väl typ den där färgen. Men den klarar jag mig också utan känner jag. Wow, vad bra det går än så länge. Det kommer bli svårare. Den här vill jag ha kvar. Sweet Shop Cotton Candy. Jag har testat några av de andra. Inte alla än. Jag har alla förutom den bruna. Och kvaliteten är sjuk. Så den ska vara kvar.
Natasha Denona Love Palette. Jag har faktiskt inte hunnit prova. Jag har två stora från Natasha Denona. Och en liten. Och jag har inte hunnit prova den här än. Så jag vet inte hur kvaliteten är. Jag lägger den i kanske högen. Samma sak med den här Natasha Denona Sunset. Jag hoppas verkligen att ni ser någonting. Jag lägger den också i kanske högen. Jag tänkte att jag skulle göra en rensa smink, eller i alla fall rensa palettvideo. Så får jag se om jag orkar rensa highlighter och blushen också. Men den här, Wahala 2, menar jag pratar svengelska. Den här är så snygg. Den här känner jag har inte provat den, men den här känner jag att jag vill behålla i alla fall. Så den åker dit bort. Avocado Toast från BH Cosmetics. Den är jättefin. Men jag har ju hur mycket gröna paletter som helst. Jag lägger den i kanske ögon också. Jag gillar verkligen formatet på de här paletterna. De är så här lagom stora och ja, väldigt trevligt format. Den här har jag inte testat än. Den här köpte jag faktiskt från Paulina Asbjörn. Det här är min första palett från Orange Eye. Och sen finns det en till liten jag kommer köpa, den här gröna Urd. Annars tycker jag inte deras färgtema inspirerar mig så mycket. Men jag tror väl egentligen att jag vill leva utan den. Men jag har inte testat formulan än så jag vet inte. Men vi rensar bort den. Alltså den här, Be Perfect Carnival 3 Love Tahiti. Den är enorm. Och den är jättefin. Men alltså, jag är inte jätteimponerad över formulan på den här, så jag tror att den här får gå. Ja. Faktiskt. Och det gör lite ont. För jag vet hur exalterad jag var över den där. Jag är faktiskt besviken på den. Här har vi Age Beauty Flare-paletten. Den här vill jag ha kvar. Skitsnygg. Jag har de här tre kvar. Den här, alltså NYX Ultimate Utopia. Den är så jävla fin. Den är ju, oj. Den går sönder här. Perfekta, liksom stora, så här, neutral, med neutrala skuggor. Den här får också gå i kanske högen. Jag inte, kanske. Nej, vänta lite nu här. Vad håller jag på med? Kanske högen är där. Nu har jag lagt allting på fel ställe. Okej, de här tre, två, jag kan inte räkna. Kaleidos Futurism. Nej men. Det här är Sashimi City. Det här är faktiskt de två enda jag inte har testat från Kaleidos. Det är den här och Luna Lavender. Den här går också i kanske ögon. Den är inte jätteunik, men de här två skimmer. Jag vet ju hur mycket jag älskar Kaleidos kvalitet. Och sen den här, Luna Lavender. De är inte lika starkt pigmenterade som de andra från Kaleidos. Jaha, hur ska vi göra nu då? Det kommer bli mycket här. Jag har den här också. Den här kan vi ta så här. Jag vet inte ens var fokuset är. Här har vi min mini Natasha Denona. Den här är riktigt trevlig. Jag vet inte ens vart jag håller. Men jag tror jag överlever utan den. Så jag får också gå hit. Och här har vi Juvia's Place The Dose. Och den här älskar jag. Den här ska vara kvar. Juvia's Place Tribe-paletten. Den ska absolut vara kvar. The Zulu. Alltså det är ju det här gröna skimret som är helt fantastiskt i den här paletten. Men jag får faktiskt gå till kanske känner jag. Warrior 3.
Den här får också gå till Kanske. Sahara. Den här vill jag ha kvar. Festival. Kanske. A freak. Den tror jag man kan leva utan. Och sen har vi den här Sahara. Den här jag tycker, den här färgen är så fin. Men den får gå till kanske. Okej, här är också några av mina favoritpaletter. Den här ska ingenstans. En av mina topp tre paletter all time. Paulina från The Blush Tribe. Den ska vara kvar. Linda Hallberg Spectral-paletten. Den här är skitfin. Den går i kanske högen faktiskt. Nu blir det svårt. Den här från Kaleidos, VR Neon, finns inte kvar att få tag på längre. Den här ska ingenstans. De här skimmerna är helt jävla sjuka. Den ska absolut vara kvar. Den här är Sci-Fi Green. Älskar. Men, här har vi Astro Pink. Alltså den är så sjukt fin. Den går till kanske ögonen i alla fall. Och här har vi Cyber Bronze. Alltså, skimmerna här är sjuka. Vi kör kanske på den också faktiskt. Den här ska då absolut ingenstans. Det här är Electric. Det här är Electric Turquoise. Asgrym. Min Melt Smoke Session. Älskar, den ska vara kvar. Nu är det två höga här. Makeup Addiction Sinful Eyes. Alltså den här är så jävla fin. Kanske. Hasina 1. Den här kan jag leva utan. Ajå, nu sitter de fast här. Det här är Blush Tribe Neon Dream. Den här var i svindålig kvalitet tyvärr. Så den kan jag också leva utan. Hasina 1, 2 ska ingenstans. Fick den här min sambo. Jag tror jag har fått 2 eller 3 paletter av han hittills. Under våra typ 12 år. Men den här är grym på många andra sätt också. Inte bara därför. Den ska vara kvar. Här har vi mycket Blush Tribe. Hej och de här slivarna sitter så hårt. Det här är Laila. Den kan jag också göra mig av med. Här har vi min äldsta BH Cosmetics Festival. Den här är så fin. Men den går till kanske högen. En gammal Blush Tribe Blossom. Också köpt av Paulina. För jag var så dum och inte köpte den när den var där. Jag saknar bara en palett. Annars har jag alla från Blush Tribe som de någonsin har släppt. Det är en sån här liten quad jag saknar. Den här klarar jag mig också utan faktiskt. Den här är så vacker. Det här är också Blush Tribe. Sonja Sarin. Jättesvårt att filma rättvist. Deras brudpalett. Den här går till kanske. För jag tycker den här alltså jättebra kvalitet. Och jag älskar Color Storyn. Och den här med NASA. Också från Blush Tribe. Den här är också helt fantastiskt fin. Men den går... Jag tror jag kan överleva utan den. Jag kör lite snabbt annars kommer den här bli så lång. Blush Tribe. Fall Fusion. Den här är så jäkla fin. Kanske. Kanske gör jag igen. Jag kommer typ på panik. Tänk om jag tappar något här. Malika också från Blush Tribe. Klarar jag mig utan. Men den är fett fin. Det blir lättare när jag har gått igenom den här. Och sen har en till där. Då kan jag vara nere i lådorna. Annars måste jag vara här på skrivbordet. Den här från Certify. Den här ska absolut ingenstans. Affinity 1.
Nej, två, förlåt. Två. Den ska vara. Sen har jag den här också, Certify Affinity 1 då. Den ska också vara kvar. Grym palett. Och sen har vi Tropical Wonders, min första palett med matta skuggor. Den ska vara kvar. Och sen har jag också The Destiny från Certify. Älskar färgtemat kvar. Och den här paletten. Wow, smashigt. Kolla här. Wow. Älskar den här paletten. Men det är ju bara glitter, men jag älskar det. Den här ska ingenstans. Perfekt att komplettera med. Det är så här jag vill ha några glitterpaletter så här, och ha och komplettera med. Skitnice. Än så länge har jag behållit 18 stycken bara. Det är ju bra. Och då har jag ändå tömt den här och den. Ja. Oj, oj. Nu ska vi se hur vi ska göra. För den här, min ringlight står nämligen på den här. Det här är de paletterna. Och så är den där med. Som jag typ älskar mest. Favoriter. Så här kommer jag nog inte göra mig av någonting. Men jag tänker i alla fall visa. Gud vad drygt det ska bli organiserat här igen. Ja. Menagerie. Feral-paletten. Ska ingenstans. Men jag tror jag kan visa dem. Den här Alien. Från Jeffree Star. Min enda Jeffree Star-palett. Jag vill faktiskt ha kvar den också. Nej, jag tänker visa och sen tänker jag låta dem vara kvar i den här. Det här är från Made by Mitchell. Oj. Det är så svårt att veta var ni är. Den här ska också vara kvar. Här kommer nog verkligen in. Det här är min favorit från Gloss Gods. Det är Incendio och Margareta Gräs Collab. Wow. Älskar den här paletten. Bästa röda jag har provat hittills. Den här. Det är Anastasia Norvina Collection. Det här är nummer två. Den här är så fin. Men den här får faktiskt gå till Kanske igen. Kaleidos Flower Punk ska ingenstans. Den är så snygg. Sen har vi den här som jag har gömt här bakom. Det här är min favorit från Colourpop. Sweet Talk. Den här är lite lös för det är en supertjock shadow. Jag älskar den här paletten. Här har vi My Ally Beauty. Jaja-paletten. Wow, vad jag älskar den här paletten. Vill jag ha något typ neutralt så går jag hit direkt. Jag älskar den här gröna och den där. Jag vet liksom inte hur bra mitt ljus är. Så. Den ska jag ha kvar. Det här är alltid lika intressant. Hur fy fan fick jag dit dem? Club Nebula från Kaleidos ska ingenstans heller. En av mina absoluta favoritpaletter all time. Och sen har jag också den här i samma format. Escape Pod från Kaleidos. Ah! Grym. Här har vi Ace Bouteille Oceanic. Jag tycker den här är så wow. Den är så vacker. Den här paletten är så jävla nice. Ska ingenstans. Sen har jag två stycken här. Det är Pistachio och Bubblegum från BH. De ska ingenstans. Och sen har jag de här från Made by Mitchell. Den här, Feet on the Ground. Wow. Wow. Finaste, typ, en av de finaste paletterna ever, typ. Ska absolut ingenstans. Min favoritgröna. Och det här är Heads in the Cloud. De ska absolut vara kvar. Men jag har tre stycken Anastasia Norvina här, collection. Vad är det här då? Fyra, va?
Jag tror jag skulle kunna överleva utan. Aj. Den. Och det här är väl nummer ett. Ja. Men vad svåröppnade ni var då? Jag tror vi kan göra oss av med den också. Men den här, nummer tre. Älskar den här. Den här är så snygg. Den ska vara kvar. 33 stycken har vi hållit hittills. Här har vi en låda. Här har vi Amorisi från Anastasia. Den här. Den går också till kanske högen. Jag vet inte vad jag ska börja få börja med. Creepy Cute från Strobe Cosmetics. Den ska vara kvar. Good Spores från Colourpop ska absolut vara kvar. Den här, Bye Bye Birdie från Colourpop, kan jag göra mig av med. Subculture. Alltså jag vill ju spara alla Anastasia. Den här är så jävla fin, men kanske. Kanske högen är väldigt stor. Ja, det här blev också kanske. Ja. Norvina. Vi tar den kanske också. Det beror liksom på hur många jag absolut ska ha kvar. Riviera. Jag tror jag tar alla. Men vad irriterande när de ramlar ner här. Oj. Den här Jackie Aina tycker jag är så jävla fin. Alyssa Edwards. Det är så kul. Jag har typ alla Anastasia. Men jag har inte Modern Renaissance och inte Subculture. Vad säger jag? Soft Glam. Och det är lite irriterande för jag vet inte. Jag vet inte om jag skulle använda. Den här är så snygg. Modern Renaissance. Men Soft Glam tror jag vill ha tag på någon gång. Den här är så jävla fin. Så unika för det. Okej, här har vi de här som har ramlat ner här nu då. Det här är Makeup Addiction Vintage. Alltså det är den här färgen jag typ dras till. Och de här går i potta. Jag tror jag kan överleva utan den. Makeup Addiction Medow. Jag kan också överleva utan den egentligen. Det här är Flaming Love. Alltså de är så jävla fina. Kvaliteten på de här är så sjuka. Men jag kan överleva utan den också. Smoke Out. Ja, den får också gå. Jag måste lägga ner de här. Urban Decay Electric. Kanske. Jag ska försöka ta de här. Det här är Mavs by Juvias. Den är skitfin men jag tycker inte kvaliteten är lika. Så den får vi klara oss utan. Här har vi Nubian Glow. Alltså de där gula är ju. Ja. Kanske. Den här ska vara kvar. Det här är mina singlar hittills. Jag har några fler på G från Menorge. Oj, oj, oj. Det här är The Nubian Royal. Den här vill jag ha kvar. Den här kan gå. Moondust. Kanske. Här har vi en till Norvina. Den här är så jävla fin. Det här är ettan va? Mini ett ja. Kanske den också. Den här vill jag absolut ha kvar. Den här är så jävla fin. Jag kan inte uttala namnet. Wow. Den är så snygg.
Här har vi disco party och nej men vad heter det? Melissa. Melissa kan få gå. Disco också faktiskt. Här har vi den här från mini paletten från Novina nummer 3. Den här är så jävla fin. Den vill jag nog ha. Peach paletten från Too Faced, den får gå. Så. Då tar vi de här. Det här är Warrior. Åh, den där svarta. Det är så stark magnet så det går inte att depressa den. Den kan få gå. Det där var Warrior 2. Det här är Warrior 1. Den kan också få gå. Sahara Blush. Volym 1. Kan också få gå. Jag använder den som ögonskuggspalett om jag använder den. Masquerade Mini by Juvia's. Den är så fin. Kan... Nej, men den kan få gå. Nu är den 2. Den är också skitfin, men nej, den kan också få gå. Det går fan rätt bra. Den här ska gå. Den här är bara kvar för sentimentalt minne typ. Och för att förpackningen är fett snygg, men den får gå. Nu får det vara slut på henne. Violet. Den kan gå. Titta här, oj. Vi tar den här stora. Magic, enorm. Den kan också gå. Pinks, den vill jag ha kvar. Har jag 2 mavs? Ja, det var för att min andra gått sönder. Men hur tänkte jag här? Varför har jag lagt dit den där? Ja men jävlar. Ja ja, båda får gå. Men den här är ju helt oanvänd så den där kan jag sälja. Vi ser om man hittar doningar här. Topes. Alltså, den kan få gå. Oh, jag köpte ett sånt där set så jag fick ju med massa grejer. Sigma Cream de Contour. Jag älskar den här. Det är så fan. Den ska få. The Nomad. Den kan få gå. Nu blir han 3 korall. Den ska vara kvar. Shit, jag har 2 lådor kvar. Hur ska det här gå till? Fumi. Kan få gå. Den här kan få gå. Den här ska jag försöka läsa ur. Okej, så har jag alla mina kollapp. Det här är svårt. Den här kan få gå. Den här vill jag ha kvar helst. Nu börjar det snilla på att ha kvar här. Den här gillar jag också väldigt mycket för gult. Miss, please. Nej. Du kan få gå. Jag tror jag lägger dem. Den där ska kvar. Orange. Den är så fin. Den ska vara kvar. Main squeeze. Den kan faktiskt få gå. Den här ska ingenstans. Blue moon. Wow. Just my luck. Den ska vara kvar. Mint. Au! Mint to be. Den lägger vi kanske. Aura and out. Nej. My pleasure.
Jag vet inte, men den här olala ska vara kvar. Aj, var kvar. Den där kan strawberry shake kan få gå. Den här. Vill jag kvar. För den är ganska unik. Den här 20 pill kan få gå. 1, 2, 3, 4, 5. Och de här ska vara kvar. Men då låter jag dem ligga kvar här. Så. Whoops. Okej, de här får vara kvar. Då får de ligga där. Så tror jag vi gör så här. Den där kan få gå. Laila 2. Den här får inte gå. Då lägger jag den här så. Den här får inte heller gå. My Ally Rex Bella paletten. Den är så jävla fin. Blueberry muffin. Den ska definitivt vara kvar. Undrar vad jag är uppe i nu. De här två vill jag också ha kvar. Från BH Cosmetics. Den här vill jag ha kvar. Från Gloss Gods Euro 1. Skitfin. Men. Alltså de här är också jättefina. Men den här kan få gå i kanske högen. Touch Me från Gloss Gods. Den här Boss Babes, den är också väldigt fin, men kanske, nej jag klarar mig utan den. Linda Hallberg Enchanted, wow, den här är så fin, men jag använder den inte, den klarar mig utan. Ace Beauty, Scarlet Dusk, vill gärna ha kvar den. Den här, Nobla Cutie, wow, wow, vilken palett. Touch Me. Kanske. Den här ska vara kvar. Wow. Där är bort. Här är kvar. Här är det lite svårt. Den här klarar mig utan. Jag klarar mig utan den här också egentligen. Men den, ja. Ja, den var bra. Den får gå. Den får gå. Här är massa så här singelpaletter. Den kan faktiskt få gå. Om man ska vara hård, den där får också gå. Jag skulle inte ha räknat med mina singelskulder. Ja, vi lägger dem där. De här kan få ligga kvar här. Det kan faktiskt de här också få göra. Så. Här har vi lite Makeup Revolution. Det här är Chilled. Den är så jävla fin. Men jag använder den typ aldrig. Så jag tror den här får gå. Och jag har Flawless Eyes också. De är också skitfin. Men de får faktiskt gå. Avocado Toast från iHeart Revolution får gå. Jasmin vill jag ha kvar om det går. Den här Ayubia kan jag faktiskt göra mig av med. Det går bra. De här slivarna sitter så jävla hårt ibland. Min spegel var krossad när den kom. Här har
har vi grejer som jag vill ha kvar egentligen. Jag älskar den här från Kat Von D eller KVD Vegan Beauty. Men vad heter den? iDivine. Ja, Divine. Den här gröna är sjuk och de blå också. Grymma. Så har vi Lolita också från samma märke. Den skulle jag kunna göra mig av med. Och sen har vi Pastel Gott som inte ska någonstans. Jag låter dem lägga kvar där och den där åker dit. Den här skulle jag kunna göra mig av med från Key. Men den här röda är sjukt snygg. Men den får också åka då. Den här kan jag göra mig av med. Ja, den också. Det är det att många av mina paletter är så här samla grejer. Den här kan också åka. Interstellar kan också åka. Den här också. Men de här två. Tish. Ah, den är enorm och bulky. Ska ingenstans. Och inte metal heller. Och här nere. Det här är två eller tre av mina backups bara. Den här är väldigt ny. Dragon Child. För mig är den ny. Finns inte att ta bara in från Menagerie. Och min var lite trasig när den kom. Så jag har fått repressa den. Men den ska då ingenstans. Moonspell kan jag faktiskt göra mig av med. Den är ju... Nu vet jag inte ens vad man får göra så. Jättefin. Men jag tycker inte kvaliteten var någon bra. Det var inget så här... revolutionerande. Naughty-paletten. Den är också jättefin. Jag vill gärna ha kvar den om det går. Annars kan jag kompromissa lite. Book of Magic vill jag ha kvar. Och den här från Norvina kan jag göra mig av med. Okej, okay, det där var alla mina paletter. Nu ska jag räkna då. Två. Hittills har jag bara behållit 66. 34 har jag kanske ögen. Så 66 plus 34, det blir faktiskt prick 100. Så jag kan få behålla allt jag har i min kanske hög. Det var fan inte dåligt. Det var bra. Det var trevligt. Det var en bra vetskap. Ja, jag vet inte hur lång den här videon blev. Jag vet inte om det var kul att se heller. Det blev lite så här min palettkollektion. Men då har jag... Okej, jag kan se om jag kan filma här nu då. Behållt det som är här. Behållt det här. Rensat ut allt det där. Behållt allt här uppe. Och sen, det här var i kanske högen. Kanske, som får vara kvar. Men allt det här har jag rensat ut. Kolla här. Wow. Det är ganska stor hög. Och sen, det här är från behåll. Och det här är en kanske hög som också blev kvar då. Men det här är ganska mycket. Det är ju liksom över 100 paletter. Plus det här då. Som är här inne. En hel hög här också. Coolt! Jag trodde aldrig jag skulle klara av det. Häftigt! Ja, men det var allt för den här videon. Så ska jag fundera på vad ska kan se ut och inte. Ja, men ha det bäst. Hejdå!